Hej. Vem är ni? Monica. Abishu. Vill du komma och ta på min gump? Ja, kan jag väl. Okej. Först ska jag bara klämma ut en skit här. Nej, det vet jag inte. Ett bajs. Klart det. Det vill jag inte ha! Tjockt ska det vara, inte löst. Nu kommer det. Luktar jag? Det är du som luktar! Ja, det var jag. Jag gjorde bara 7 stycken. Och sen gjorde jag några till. Det var 2 stycken som var jättegoda. Har du hört om bajset? Har du hört det om bajset? Bajset? Vad snackar du om? Nej, Jag hörde att ni pratade om bajs. nu ska vi låta skit här. Hur fan kunde du göra så med mig? Folk snackar om oss. Du vet att vi måste koka bajset. Inte steka. Du blir aldrig lycklig varje dag jag gör med skiten. Jag är jävligt trött på dig, dina bajsar. Mina bajsar. Du ska veta att jag kämpar som en hårapa för att få ut de bajsarna. Du är inte välkommen här med. Förlåt för jag bajsar i din säng. Alltså jag menar inte det. Det blir lite mycket. Ja, det var ett gott ändå. Förlåt. Stinker skit. Men jag ska bara bajsa på innan. Har han bajsat på min bebis?